Alltså, vissa dagar är inte frisyrdagar. Då, när man känner att man har en sån dag som inte är en frisyrdag, då tycker jag man ska bara ta vaxet, eller vad man nu har, och bara köra YOLO. All the way YOLO. Lite som jag har gjort idag, bara BAM! YOLO! Så först och främst så är det inte klet jag har här. Jag har sårat mig. På riktigt? Det här med YOLO funkar inte. Jo, kör YOLO. Eller? YOLO. Om jag pratar lite konstigt idag så är det för att jag har varit hos tandläkaren igår. Närmare bestämt. Oh, igår. För idag är det den... vad fan är det för datum idag? Jo, det är den 17 juni. Och jag var hos tandläkaren igår. Vilket resulterade i att de drog ut min tand med rötter hela skiten. Men de gjorde det inte på ett vanligt sätt. De gjorde det inte så här. Ah, nej, men kolla här en tand. Kick, kick, kick. Den drar vi ut. Utan de gör så här. Åh, kolla här en tand. Ja, just det. Det var den tanden du hade lagat. Så det sitter en krona på den. En krona är en sån grej som man sätter över tanden. I alla fall. Då tog de en tång. Och så vred de av kronan. Åh, just det. Det är en tand under kronan. Ja, men då borrar vi lite i den. Så då borrar de upp ett långt rakt streck i den tanden. Så de kunde vicka lite på de två halvorna som var kvar. För att sedan få ut rötterna och hela skiten. Problemet här var att min tand är tydligen inte som alla andra tänder, sa han. Så att det var lite problematiskt att få ut den ena, nej, två utav rötterna satt lite så här spretandes. Så att de höll på i en timme kanske med att få ut de tänderna. Eller den tanden, eller den halva tanden. Så jag låg i stolen och gapade i en timme. Och det resulterade naturligtvis att det blöder så in i helvete. Så att igår när jag kom hem så slutade det inte blöda förrän klockan 1 eller 1:30 på natten, då jag hade suttit och pressat sån här tuss sjukt länge. Jag har i alla fall sovit en natt. Jag har inte blött någonting i natt och jag är hyfsat utvilad idag. Klockan är 21. Jag vaknar inte nu om ni trodde det. En bieffekt med det här är ju då att jag kan inte dricka och äta för att det gör ont som fan. Så jag måste ta så jag måste dricka. Vad är det här? Karo köpte frusch. Karo köpte massa såna här dricker till mig. Kan jag öppna den här med en hand? Fuck! Nej, gick inte. Oh. Jag måste alltså dricka med ett sugrör. Underbart. Så det ser jättekult ut när jag dricker. Ah, kallt var det. Men, varför berättar jag detta för er? Jo, därför att det här är en vlogg. Då berättar man saker man gör under dagen. Är det så? Eller har gjort under veckan? Eller gjorde igår? Är jag svullen här? För det gör förbannat jävla ont. Här. Där tanden skulle vara. Är det i alla fall en sån här krater ner nu med massa blod. Fan vad vidrigt det är. Jag kan lägga in en bild här. Boink! Såg ni? Helt fruktansvärt vidrigt är det. För den borde jag som tumnagel, sån här clickbait. Åh, vad fan har han gjort med tanden? Nej, har han dött? Nej, det har han inte gjort. Han har bara tagit ut en tand. Så då vet ni det. Nu vet ni vad jag har gjort med tanden. Och vet också varför jag pratar lite så här, lite halvläspande. Läspande. Det är för att här sitter det två stygn. Alltså, ja, det sitter två stygn. De stygnade med nål och tråd. För att inte det ska... Det de har hållit på ska komma upp ur gropen. Vet ni vad jag har fått här idag? Jag har fått hem tröjor! Jajamän! Jag har fått hem lite sovitröjor. Sovitröja vit. Kolla asen. Sovit på ryggen. Ser ni det här? Kan ju för fan zooma med det här. Nice. Kolla på den här. Chris Whippet på magen. Vem har du på magen? Chris Whippet! Ja, just det. Jag beställde en svart tröja och en vit tröja med sovitext på magen. Sen beställde jag en sån här hoodie. Oh yeah! Frågan är om inte vi ska sätta på oss den här hoodien och testa den. Se hur den ser ut. Ha! Aj! Vad fan! Cool, eller hur? Hur cool var inte den här? Jo, ja, jag har shorts på mig idag. Ha?
jag har shorts på mig idag. Det är inte riktigt min grej, men jag kände att nu är det så varmt ute så jag är tvungen att ha shorts på mig. Så jag har shorts på mig idag. Jag måste ju ha en sån här, fast sovi också. What the fuck? För er som inte vet detta, sovi. Jag kan ta det lite bara från grunden så här. Det som jag jobbar med, eller det som jag lever på, det är att göra videos på YouTube. Jag gör spelvideos. Jag spelar alltså spel, lägger ut dem på YouTube. Och det är mitt jobb, fast jag kallar det min hobby. Jag och en kille till som heter Softis, FFS, som säkert många av er vet om. Vi spelar rätt mycket tillsammans. Och Sovi är en förkortning på Softis och Whippit. För i GTA, ett spel som vi spelar, så har vi ett crew där alla, där en massa medlemmar kan vara med. Och det crewet heter Sovi, alltså Softis, Whippit, Sovi. Sovi, fattar ni? Tummen upp. Bam. Så Sovi står för Softis Whippit och det är våran crew. Det är vårat crew i GTA. Så jag måste köpa en sån här hoodie fast med Sovi också, märker jag. För jag tyckte att den här var sjukt skön. Och jäkla vad mjuk den var. Den, visst, den kostade så här 350 spänn. Eller 370 eller 380 eller 400. Men den var sjukt jäkla nice kvalitet på. Och då kanske ni undrar så här, åh, vart kan jag köpa de här fina produkterna? Länk finns i beskrivningen, det står så här webbutik eller webbplats eller webbutik eller webbplats, whatever. Det här är för övrigt samma storlek och samma kvalitet som den här DNF-tröjan som jag brukar ha på mig. Så att jag vet exakt hur de här sitter, men jag tänkte testa dem i alla fall. Och här är en sån här sovi med på ryggen. Här är fronten och här är ryggen. Jag tänkte vi skulle ta och testa den med. Den är helt sjukt bra på mig. Om ni undviker att kolla på mitt röv nu bara. För det här är mina shorts. De sitter väldigt fint på mig. Inte. Eyes up here, okej? Okej, skitsamma. Jag tyckte det satt sjukt skönt. Och svarta t-shirts överlag är ganska nice just i och med att de är väldigt neutrala. Och vi i Sverige gillar ju att vara neutrala, eller hur? Jag vet inte, men jag tycker om svarta kläder i alla fall. För de, det är inte så mycket färger. Och är det inte svart så är det blått, jag tycker om blått. Blå shorts, oh yeah! Men i alla fall, så här ser alla kläderna ut. Tjocktröja, whip it. T-shirt, sovi. T-shirt, whip it. Och den sista t-shirten, sovi. Den här är vit. Inte helt säker på varför jag beställde en vit t-shirt, för jag använder aldrig vita t-shirts. Men i sommar så kan vi hoppas att det blir varmt. Och när det är varmt så kan det vara nice med en vit t-shirt, eller hur? De är sjukt goa. Jo, vet ni vad jag fyllde år för? Ja, nu är det ett bra tag sen. Men när jag fyllde år så fick jag en kruka av brorsan med massvis med örter och växter i. Alltså sånt man kan använda i matlagningen. Så jag tänkte ni skulle få se på den. Persilja. Timjan. Mynta. Kumquats, de här kan man äta, visste ni? Man tar en sån här. Åh nej, nu ramlade den av. Och den var lite dålig. Jag tänkte att vi skulle ta och gå, se ifall det finns några frågor i förra videon. Och så tänkte jag att vi tar och svarar på dem nu då. Jag har ju sagt det, vi kör lite frågor från förra videon. Melker undrar här, när kommer det fler vloggar? Idag. Här är en ny vlogg. Här är en ny vlogg, Melker. Som jag säger i nästan varje video. Den här kanalen lägger jag ut vloggar på när jag känner att det finns tid, lust, kärlek och motivation till en ny vlogg. Man skulle faktiskt vilja göra en ny vlogg också. Och den skulle vara intressant. Hallå, hallå. Det är jag som är Genex. Nej, men alltså inte intressant. Men den ska ju vara, eller ja, det kan den väl vara. Eller det behöver den inte vara för... Jag tittar ibland på vloggar som jag tycker är helt ointressanta men väldigt roliga. Alltså, jag menar, jag lever inte ett äventyrsfyllt liv där jag är ute och hoppar fallskärm, paddlar kanot, kajak, kör en cross, brottas, ut och jag vet inte vad. Det är inget äventyrligt liv jag lever. Jag lever ett vanligt liv precis som dig och dig och dig. Jag känner lite så här att vlogga varje dag för mig. För det första skulle det bli sjukt ointressant eftersom nästan varje dag så sitter jag faktiskt här inne framför den här skärmen och spelar spel. Random hick. Spelar spel med... Aj! Med
Softies, Figgen och Jinx och alla de andra liksom. För det skulle bli samma vlogg varje dag liksom. Ja, men jag vaknar på morgonen, här är min morning routine. Borsta tänderna, förutom idag, för jag kan inte borsta på den sidan för jag är så... Nu ska jag sätta mig ner och spela spel. Ja, nu är det lunch, nu är det lite kaffe. Apropå det, jag får inte dricka kaffe. Jag får inte dricka någonting som är varmt, som är varmare än 37 grader. På i alla fall 3 dagar. Så jag ska jag dricka kaffe så får jag liksom... jag får dricka iskaffe helt enkelt, vilket funkar i och för sig, men det är inte alls så gott. Skitsamma. Så när kommer du med vloggar då? Jo, när jag känner att det finns tid. Madde skriver så här: kan du lägga ut en video i veckan? Det skulle jag faktiskt kunna göra. Jag skulle, om jag inte känner att jag har något alls intressant att berätta eller lägga upp en video på, så skulle jag åtminstone kunna göra en Q&A. Typ en sån här Q&A-vlogg härifrån. Jag kan sitta här, läsa intressanta frågor och svara på dem. Det är en ganska bra idé, Madde. Lägg upp en video i veckan. Ja, då blir den inte så fett redigerad som de andra. Nu sa jag så, fett. Då blir den inte så hårt redigerad som de andra videorna. Men det blir i alla fall en video i veckan. Skriv i kommentarerna, vill ni ha en Q&A-dag i veckan? Eller så får ni, i sådana fall får ni se börja frågan där nere i kommentarsfältet med hashtag Q&A. Och sen kommer frågan. Så vet jag vilka frågor som är till Q&A. Kung Lord Penna här skriver att det skulle vara skitcoolt ifall jag kunde köpa en hoverboard och testa den i en video. Men en hoverboard, som du menar, det är väl en sån som man står på med båda fötterna, så rullar man fram och tillbaka så här. Det är jag inte jätteintresserad av att ha. Men jag har pratat med ett företag som heter Mellonboards, varav grundaren till det företaget är ifrån Norge. Och vi skypade för ett par veckor sedan. Och då berättade han att det var på väg in brädor till Norge. Och jag har bokat upp mig på 2 stycken av de brädorna. Så jag ska få en och Karo ska få en. Eller inte få, jag ska köpa dem. Men jag har i alla fall bokat in mig på de brädorna. Tycker att jag ser trött ut idag? Jag kan säga att jag sov inte riktigt jättebra i natt. Gjorde inte, jag vaknade typ i alla fall en gång varje timme. Och så bara för att rädslan av att börja blö. Så att det skulle ha massa blod i käften liksom. Så jag har inte sovit så här. Top notch idag, det har jag inte gjort. Nu var den slut. Fan också. Emil undrar här hur lång jag är. Jag är 174 cm lång. Eller kort. Det är lite beroende på hur man ser det. Men det är inte jättelångt. Jag tror att normallängden är typ 1,80 eller någonting. Jonathan undrar att jag bor någonstans. Och jag bor faktiskt i Strömstad. Strömstad, det är på västkusten. Oh, västkusten, västkusten. Åh, MacGamer här undrar vilken kamera jag har. Och det är du, MacGamer. Det är en Canon EOS 70D. Jäkligt bra kamera faktiskt. Det finns en nyare modell, 80D heter den. Den kostar en del mer och är inte jättemycket bättre. Så att det egentligen finns det ingen mening med att köpa den. En annan fråga som jag har fått ganska ofta nu på sista tiden. Det är ifall jag kommer komma på Dreamhack i Jönköping nu i dagarna. Och det kommer jag inte göra, mest på grund av den här tanden och rädslan för att det ska slitas upp och det kommer börja blöda. Ni skulle varit med igår, det var helt sjukt. Helt jävla absurt, jag ångrar nu att jag inte filmade någonting. För när jag slet upp, eller inte slet upp, men när det började blöda här i det här hålet igen, det liksom, det pumpade ut blod. Så jag kunde stå över handfatet inne på toaletten och det bara, jag spottade och det kom bara mer och mer blod. Det var inte saliv, det var pumpar ut blod. Så det vill jag inte vara med om ifall jag skulle åka ner på Dreamhack i Jönköping. Och jag sover inte bra på natten för att på grund av att jag vaknar så här kontinuerligt, vilket är Ilans problem egentligen, för jag sover fortfarande i en säng, vilket är awesome. Det är inte alla som gör det. Men det är anledningen till att jag inte vill åka ner till Dreamhack, för att jag vill inte riskera att om det skulle hända där så måste jag ta mig hem igen, och det blir en jäkla process. Vi tar det nästa år istället. Några saker att tänka på här nu då. 1. Jag gör vloggar så fort jag kan, har tid. 2. Vill ni ha alltså några såna här Q&A-vloggar då, skriv i kommentarerna. Och om ni vill ha det så får ni skriva frågor, och då får de vara typ så här: hashtag Q&A. Dreamhack, nej, jag kommer inte komma dit i år.
Men förhoppningsvis någon annan gång. Kommer det fortfarande komma upp spelvideos på din spelkanal även fast du har ont i tanden? Ja, det kommer du göra. Jag och Softsfiggen förinspelade naturligtvis 2-3 videos. 3 videos innan, dagen innan jag åkte till tandläkaren. För att jag visste att det skulle bli knepigt att spela in med tanden. Så ja, det kommer komma videos där varje dag. Ingen fara. Och som i den här videon, jag kan ju faktiskt prata även fast det låter lite konstigt. Och jag kan inte skrika för att då... för då får jag ont i tanden, så det blir ingen GTA. Det blir ingen Golf It Friends. Det kanske blir någon Minecraft. Och det här sa de, det ska ta 3-4 dagar. Sen är det inte läkt, men då har du i alla fall läkt så pass mycket så att svullnaden har gått ner och ömheten i kinden och sånt har gått ner. Så är det med det, gott folk. Men tack för att ni har kollat. Och om ni vill ha en sån här fet tröja eller en annan hoodie, så finns det länk ner i beskrivningen till webbshoppen eller webbplatsen där ni kan, det är Spreadshirt i alla fall. Länk finns längst upp i beskrivningen, så finns det en länk till den webbsidan, så kan ni också köpa en cool sovitröja. Vi ses i nästa vlogg, folk.